Vi ska nu få träffa världens kanske starkaste 11-åring faktiskt. Ja, Indra är här. Helt otroligt, som gör succé just nu i sociala medier med sina tunga lyft. 11 år gammal och pappa är med också. Hej Indra, Jenny heter jag. Varmt välkommen. Inte vet jag om du är starkast, men coolast är du i alla fall, det kan jag säga. Tilde. Hej. Tjenare. Tilde. Och Indra, berätta, hur började du med det här och varför? Det var för att när jag var väldigt liten så följde jag med pappa på gymmet och då tyckte jag att det såg jättekul ut. Hur gammal var du då? Minns du det? Runt 4 år. Oj. Men vad gör man när man är 4 år på gymmet? För att jag har haft några 4-åringar. De springer bara runt. Det är ingen ordning alls. Jag tog en pinne och började typ kolla på pappa och göra som han gör. Ja. Ah. Och idag då? Vad gör du idag? Då så kör jag efter ett schema. Efter ett schema? Mm. Hur ofta tränar du? 2-3 gånger i veckan. Hinner du med allt annat då? Ja. Med skolan och... Ja. Ja, det här är så kul, säger jag. Det vet jag att du tycker. Kolla, men Daniel, kolla. När förstod du... Kolla här. Ah, hur mycket lyfter du där? Jag vet inte. 70. Oj, 70? Ja. Och vad kallas det där som där man lyfter liksom upp bara, rakt? Marklyft. Marklyft. Okej, 70 marklyft. Och vad är det här? 65 tror jag. 65 kilo i knäböj. I knäböj? Ja. Är det här på tävling? Yes. Ja. Hur känns det att tävla då? Det är bara jättekul. Och det här, vad heter det här? 35 tror jag. Och det heter? Bänkpress. Oj. Bänkpress, gud vad vi är dåliga. Vad heter det här? Det är inte så ofta man gör det där. Men Daniel, när förstod du att Indra hade talang? Faktiskt, det låter som att jag hittar på, men första gången hon var på ett gym. Är det sant? Ja. Gud vad roligt. Vi ska ju träffa er senare i Nyhetsmorgon också, och du ska lära oss lite teknik, Indra, och se hur mycket vi kan lyfta, tänkte vi. Oj. Ja. Jag börjar värma upp redan nu.